Marcus, Marcus, stort grattis killar. Åh, hur känner ni nu killar? Lättade. Ja, alltså mina axlar went from this to this. Alltså jag är så glad. Trodde ni det här då nu när ni kan säga? Alltså man holdt jo tommelene for det. Man vet jo aldri med TV og sånt, men vi, ja, vi er bare så lettade og så takksomme til alle som har røstet det, og hoppas på er støtte i finalen også, for vi har lyst til å gjøre Sverige stolte i Eurovision. Det er jo den store frågan nu. Känner ni at ni kan ta hem hela tävlingen? Vi skal gjøre vårt beste. Vi skal gjøre vårt beste. Ikke sant? Det er derfor vi er her. Vi har jo lyst til at Sverige skal ta og vinne 2 år på rappen bak Lorenz, så vi skal gjøre alt vi kan i hvert fall, så vi skal gi dem et fantastisk show i finalen også. Hörni, liksom det här kvalfinalet som var efteråt, förstod ni någonting av vad det var som hängde ni med där? Ja, vi förstod. Vi har ju gått igenom det här 4 gånger nu. Ja. Så vi har gått igenom det, så vi förstår ju lite hur det föregår. Ja. Och vi har ju ett speciellt bond med de som är i vår deltavling, så det var extra roligt att se att 2 kom därifrån då. Men killar, hur firar ni det här nu då? Vi ska hem och ta det lugnt. Nej, vi ska på efterparty! Vilka kommer fira mer? Familje och min fine tjej, så ja, det blir roligt. Underbart. Stort, stort grattis killar. Kan vi få ett glädjevrål in i kameran killar? Let's go! Let's go! Tack så mycket Marcus Martinez, grattis igen!